och välkommen till den här videon. Som du kan se i titeln är denna videon inte vilken video som helst. Det är min första flyttvideo. Det är nämligen så att jag ska flytta igen från vårat landställe till Stockholm. Om du inte har hängt med så bodde jag här. Sen flyttade jag upp med min familj till Stockholm. Gick gymnasiet där 3 år. Och sen när jag hade tagit studenten så flyttade jag tillbaka hit. Har nu bott här i 1 år. Men nu har det kommit till att jag ska flytta tillbaka till Stockholm. Och denna gången kommer jag inte bo med mina föräldrar. Utan att jag ska flytta in till min första egna lägenhet. I denna första flyttvloggen kommer ni få se när jag packar ihop alla mina grejer från här där jag har bott nu och till jag får upp det till Stockholm. Det är massa grejer för det här jag haft alla porslin och glas och allting som jag har fått under studenten, födelsedagar. Ni vet, det har jag haft här så jag flyttar och packar ihop det. But you can't even feel it. Try to deny it, but it's coming for someone you love. Not the wisest to deceive it. Can I hide away above it all in the silence? Is conceited, 'cause it believes that we're defeated. To our surprise. Jag tänkte bara att jag skulle komma in här och prata lite efter allt jag gjort idag. Så som ni har sett så har jag packat ihop nästan alla köksgrejer jag har. Och jag har även fixat ihop det jag tog från mormor. Och det jag hade hos mormor är alla köksgrejer som jag har fått under studenten och kanske någon födelsedag. Jag samlade allt det hos mormor. Och jag var hos mormor i natt, så då så har jag nu tagit hem det hit. Nu är jag uppe i mitt rum och här ska jag packa ihop kläder. Men jag kommer ju, det kommer ta lite stund för att jag ska ju välja vad jag vill ha kvar. För att jag flyttar kanske inte förrän om 2 veckor. Och då vill jag ju ha kläder tills dess. Men packa ihop kläder, skönhetsprodukter. Alltså allt möjligt vad jag har liksom på mitt rum ska jag då packa ihop nu. Det är verkligen lite allt möjligt som jag har här uppe. But you can't even feel it. Try to deny it, but it's coming for someone you love. Not the wisest to deceive it. Can I hide away above it all in the silence? Is conceited, 'cause it believes that we're defeated. To our surprise, I believe it. What's inside us will release us now. Oh no, the world just have to try. Lessons we learned for long times have all but abandoned our small minds. Klockan 17:52 och jag bestämde mig för att känna mig färdig för att packa idag. Jag är inte helt klar, men jag har packat ihop alla kläder
som jag är redo att skicka direkt. Jag har packat ihop alla skor som jag vill skicka direkt. Jag har packat ihop sminket. På torsdag så är det i alla fall planerat att jag ska till Ullared, vilket jag är så taggad på, för jag har inte varit på Ullared någonsin. Och det är något vi har sagt att vi ska åka dit sen jag var jätteliten, och det har inte blivit av, men förhoppningsvis händer det på torsdag. Hey you, I saw you from the distance. Hey you, can we talk? Hey you, I think you're my subsistence. Den 15 augusti och klockan är 14:46. Och jag vet att jag är jätteröd. Jag har precis suttit ute och solat och pallar inte på mig solkräm, för att det blåser väldigt mycket. Och jag bara, nej, jag kommer inte sitta så länge. Och så visste jag att jag skulle bli röd, men jag bara, alltså jag hatar att på mig solkräm, man blir så himla klibbig. Igår kom jag på att jag också ska packa ner våran älskade, eller min numera älskade, airfryer som jag använde igår. Men den ska packas ner, och sen är det ju även glasen som jag ska packa ner. Jag satte på diskmaskinen i morse så att det är färdigt. Och här har jag boxen som de kom i, så jag ska bara sätta i dem här i. Och sen har jag två till glas som jag ska virra runt i handdukar som jag gjorde med de andra. Hey you, I saw you from the distance. Hey you, can we talk? Hey you, I think you're my subsistence. Hey you, or am I wrong? Och jag tänkte bara visa en snabb GKs Ullared haul. Jag kom precis hem från Ullared. Vi körde klockan 5 i morse. Så jag gick upp 25. Alltså det var omänsklig tid att gå upp. Men jag har i alla fall varit på Ullared första gången i mitt liv. Och det gick så mycket snabbare än vad jag trodde det skulle göra. Så nu tänkte jag bara att jag skulle visa en snabb haul, filma lite på telefonen, för jag orkar inte gå upp till mitt rum och hämta kameran. Jag vill bara filma jättesnabbt. Så det blir på min telefon. Det blev en stor sån här plåtplastpåse eller vad det heter, och sen en liten. Jag kan börja med den stora. Köpte jag en sån här ishållare med en skopa och en hållare. Hållare under. Ett kit med lite mindre knivar som kan användas till grönsaker, och då denna är taggad kniv. Ett par gummistövlar då jag inte äger några alls.
en kökshandduk, två stycken gritlappar och en gritvante i exakt samma tyg eller vad man ska kalla det för. En liten bricka från Moomin med bokstäver på. En badtermometer. En pensel. Grytunderlägg. Och en vinöppnare för sån här vinkork som inte går att öppna med händerna. Grå halsduk, äggskivare, stekspade, fläcksuddare som tar bort fläckar med vatten, ett rivjärn med olika sidor, ett rivjärn egentligen, en liten sil, klämmor i olika färger, storlekar, salt och pepparkarn, ett förfestspel. En helt vanlig kortlek då det var så billigt och det är dyrt i vanliga fall. Och ett 0-100 spel. Tandborsthuvuden, väldigt bra att ha för att man ska egentligen byta oftare än vad jag gör. Kapsylöppnare, jag har redan en men jag tänker att det är bra att ha en, ja den är lite speciell. En rivjärn fast som är liksom lång sån här, vi har ett sånt och jag tycker det är väldigt bra. Ett nytt skal till telefonen från Ideal of Sweden. Caron sticks, såna här, jag vet inte vad det heter på svenska så jag har ingen aning. Champagneförslutare slash kork, jättebra för då liksom kan man liksom spara champagnen till dagen efter eller några dagar efter. Potatisskalare. Y-skalare, alltså en skalare fast lite, ja ni ser. Och 6 stycken teskedar. Det var allt som var i första påsen. Nu tar vi den mindre påsen. En hushållspappershållare. 2 stycken skärbrädor. En liten och en större. Droppskydd grej som man ska ha i botten på ugnen. 2 stycken svarta sammetgalgar. 2 stycken vacuum bags där det är 2 stycken olika storlekar i vardera paket. Osthyvel. Metall- och glassugrar, 4 stycken i vardera paket. Grattisballonger i silverfärg. En liten sax, där var det, från Fiskars. En vinkork, 3 stycken olika smörknivar. En stektermometer, elektrisk eller digital kanske det heter. Och sist men inte minst, ett kit här med... Tvåldispenser, tandborstsmugg, toalettborste, tvåldispenser, tandborstmusk, mugg och toalettborste. Ja, det står ju, jag nöste upp allting 2 gånger. Ett kit som är i keramik, svart. Och det var allting jag hittade på Ullared. Nu har det gått några dagar sedan jag filmade sist. Jag har packat lite grejer men det har bara varit lite grejer. Så det har inte varit någonting att filma. Jag har haft mitt födelsedagsfirande. Jag hade 2 olika födelsedagsfirande. Jag hade, eller 3 kan man säga. Ett i fredags med kompisar. En födelsedagsfest. En i lördags och en igår måndag 21 augusti. Jag har nu blivit 20, idag är det 22 augusti, så igår fyllde jag 20, så jag är 20 år nu. Imorgon, onsdag den 23 augusti, så åker jag upp till Stockholm. Då kommer jag själv upp till Stockholm och jag kommer att flyga, så mina grejer som jag kommer ta upp av mig själv eller direkt när jag åker i en resväska. En stor resväska som jag ska checka in. Så den tänkte jag packa nu. Det är även sista dagen som jag kommer att kunna packa. Eller ja, jag kan packa imorgon också. Men imorgon är allra sista dagen. Hey you, I saw you from the distance. Hey you, can we talk? Hey you, I think you're my substance. Hey you, or am I wrong?
är klockan 10:43 den 23 augusti och vi har kommit till flyttdagen. Idag så flyttar jag tillbaka till Stockholm. Som ni har sett så har jag packat färdigt min resväska. Det enda jag har kvar att packa nu är mitt handbagage och det är min dator som laddar här. Jag ska även föra över de här klippen till datorn innan jag packar ner den. Och lite andra små grejer och det är inget som jag känner att man behöver filma. Om du tyckte om denna videon får du inte glömma att gilla videon. Så hoppas jag att du kollar på min nästa video och prenumererar på min kanal.